allihopa och välkomna. Vacker dag idag på söndagen här i Sverige. Jag har en fråga till alla tittare som jag har börjat bli ganska många nu. Fråga: vem ska bestämma över din framtid? Frågetecken. Ska du själv göra det? Eller 349 andra? Sug på den. Det är alltså knapptryckarnas fråga till svenska folket. Ska vi ha representanter som du inte känner, som du, när du går till valurnan och lägger din röst på ett politiskt parti, vad du egentligen gör är att du lämnar din personliga fullmakt till någon du inte känner, som ska styra och bestämma över ditt liv och din framtid och dina barn och barnbarns framtid. Känns det riktigt rätt? Sen är det så att den här lilla trycksaken som ser ut som en p-bot har vi delat ut i ganska många exemplar, och igår råkade jag ut för följande, att en person såg att jag gick och satte de här bredvid hans bil. Han satt med sin son i sin bil, så jag tänkte av ren omtanke att jag sätter inte den där när någon sitter i bilen och lyfter på hans vindrutetorkare som pelisorna gör, utan istället så gav jag honom den här lappen, och han tittade på den och så sa så här: alltså han läser här på p-boten: vi vill att folket ska få rösta i alla stora och viktiga frågor. Vi vill ersätta den representativa demokratin med folkstyre via direktdemokrati. Och då kliar han sig i huvudet och sa: du menar att folket ska bestämma om saker? Ja, det är precis det vi säger. Ja, men han hade lite svårt att få in det. Jaha, men jag har ju alltid röstat. Och det är ju demokrati. Ja, så på ett visst sätt är det representativ demokrati. Ja, just det. Och att du lämnar en fullmakt till någon annan att bestämma över dina skatter och dina villkor och om vi ska vara med i krig eller inte och så vidare. Det får någon annan bestämma åt dig. Ja, det har du rätt i, sa han. Så att det lät honom, så sjönk det in att det här är helt rätt. Men det är väldigt märkligt för mig att det kan vara så svårbegripligt för vissa människor att vi måste ha folkstyre. Demos, och det här tjatar Arthur, min kompis, den insiktsfulla stockholmaren, ofta om. Demos, det är ju grekiskan för befolkningen, men det betyder de upplysta. Alltså de med utbildning och med pengar. Resten, det är idios. Alltså, därav ordet idioter. Det vill säga de som inte har någon utbildning och som går som en fårskock runt omkring och gör vad makten vill. Och så demokrati betyder egentligen de utvalda upplystas styre. Det har ingenting med folkstyre att göra. Men knapptryckarna har exakt med det att göra. Att här ska folkets röst vara den övervägande. Och i egentlig mening så behöver vi inte ha några politiska representanter överhuvudtaget. Vi behöver naturligtvis ha ett utrikesdepartement. Vi behöver ha myndigheter av olika slag som ansvarar för samhällsviktiga funktioner. Men vi behöver inte ha en massa politiker. Folket kan bestämma vad folket vill. Och folket vet vad folket vill. Så enkelt är det. Så där ja. Det var allt för just nu på söndag här. Jag hade tänkt åka in till Odenplan, men jag hinner inte. Jag fick ett annat samtal och ett annat ärende jag måste ta hand om. Men det är sånt som livet ger. Eller som King Louis sa i Djungelboken: var nöjd med allt du omkring dig ser. Och nöjd med allt som livet ger. Ett bra devis, tycker jag. Tack för idag. Hej.